Herr Per är borta, han finns inte längre här. Han kom i ett gräl till korta med den som han hade kär. Hon sa, stick iväg på stubben, stick inte i snoken igen. Så Per tog sin Mats i skolan, kan jag tro, för jag har inte sett en sen. Nej, jag har inte sett en sen. Min polare Per har stuckit sin kos och jag undrar hur han kan ha't. Han är blåst av bruden som han bodde hos och jag tror han blev desperat. Kan hända han har stuckit till sjöss igen, till Siam och Singapore. Eller också har han bara låst in sig någonstans för att klämma en stilla tår. För att klämma en stilla tår. Polan Per på torken, det kunde man nästan tro. Att han drängt sin sorg under korken för att få någonstans att bo. Han kan ha tagit in på ett billigt hotell eller kört med någon billig vals. Men det kan också tänka sig att han gått på någon krog och då är det ingen fara alls. Nej, då är det ingen fara alls. Är det någon som sett min polare Per? Ja, han är skyldig med 50 spänn. Han vill blåsa av bruden som han hade kär och jag har inte sett den sen. Det vore inte dumt att få tag i karn att få säga ett ord eller två. Ja, det är klart det är marigt att bli blåst av en brud, men man kan väl ta det lugnt ändå. Man kan väl ta det lugnt ändå. Jag har sökt polan Per överallt, jag har sökt genom hela stan. Jag har sökt den på norr och på söder, jag har sökt den i gamla stan. För polan Per i min polare, ja det kommer man ej ifrån. Och vad tror du hans gamla mamma ska säga när hon saknar sin enda son? När hon saknar sin enda son.